Känns något fel? Mår du dåligt hemma? Är du orolig för dig själv eller någon annan? Är du rädd att någon ska göra dig eller någon annan illa? Dricker någon hemma för mycket eller tar droger? Måste du och ditt syskon ta hand om er själva? Berätta, vi hjälper dig.